ska ha julkul idag. Ha lite julkul är bra. Lite av varje hade vi tänkt. Titta in till Staffan och Bengt. Så. Där ja. Ja, vilken skinka, Bengt. Ja, den där du skulle man fått behålla ensam. Vänstra skinkan. Hur har man kvar det? Ska du bara ta en grej nu? Och så sylta. Du, Bengt, det är rätt mycket att ställa fram, alltså det är bra om... Ja, gå med där först. Nej, nej. Jag kan ta den där också. Ja. Visst har dekorerat fint, va? Mm. Rödbetter som... Aha, det fattas en på den där, du. Ja, ja. Har du varit framme igen? Inte jag. Nej, inte jag heller. Mm. Och så var det en liten tomte som har varit. Se, har vi ska vi ta fram köp? Nej, nej, nej. Nej, jag ska spara. Så, ja. Nu. Så där. Ja, så ska jag fram den här. Men jo, här, ta den. Så karamellerna här också. Och så tar jag och serverar brödet, du. Det tar så snabbt. Det ska jag se. Så. Men ska vi ha karamellerna framme nu redan? Ja, ja, men det vet jag. Om det ser så tjusigt ut. Ja, men ugnarna. Nu! Ja, men det är sista justering här. Så. Och så sådär, ja. Nu! Nu är det klart, Bengt. Nu! Nu kommer de. Vi ska ha julkul idag. Du, dörpar jag, Bengt. Hej! Hey! Nu är vi här! Välkomna! God fortsättning! Hej! Trevligt att vi är här! Ja, tack så mycket! Hej på dig! Thomas! Jaha! Ja, det var ju verkligen en överraskning, höll jag på att säga. Ja, innan är det vad är det jag känner? Mat! Välkomna! Ja, den har där ute, ja just det. Där, ja! Ah, vilket bord! Märta! Märta, kom in och smaka den här salladen eller vad det är. Thomas, mat! Jaha, då kan du väl ta och sätta dig ner då och ta för dig vart ni vill här. Utan det lilla vi har. Ni inget att dricka? Ja, det ska jag ta. Det är i kylskåpet, Bengt. Ja, ta den för brödskivan. Ja, lilla... Där, vi kan inte ha den. Här, Tore. Du ska ha ett par stycken, va? Ja, det är bra. Ja, ja, så. Liten idag i maten. Så. Ska du ha den någon... Ska du ha den knäckebröd? Lite julen, kan jag få lite hushållspapper? Lillan är lite våldsam. Ja, visst. Hushållspapper, ja, visst. Det ska jag ordna. Mm. Bra. Ja. Du ska ha lite mjölk, du förstår sådär. Ja. Ja, men nu. Ja, ta för den ut. Vi har faktiskt lagt in sillen själv där. Och... Lite mjölk till dig också kanske. Ja, jag tar en pils, nu dricker jag. Ja, jag tar den här sen då. Får du i dig någonting, Thomas? Han fick inte i sig någonting. Ja, men ni äter väl du Staffan, hämta en smörkniv. En smörkniv får han då. Ja, jag ser en till. Jaha. Vi hade ingen i trä nu, Bengt. Vi får ta ett av de andra. Just det. Nu ska vi se. Jag kanske får låna smörkniv efter dig. Ja, tack ska du ha. Ja, du har hushållspapper, Staffan. Du som... Ja, men du kan ju ta av servetten när du ändå har. Så där. Ja. Nej, den har du... Hur kan en sån här liten fin liten kickelika måda? Ja, inte så jättebra verkar det som. Lite flickade. Ja. Hur trivs ni då, pojkar, här? Ja, vi trivs väl bara bra, eller vad säger du, Bengt? Det är alldeles utmärkt, Nu har vi äntligen fått bastun klar och de rätta panelerna. Ni anar inte vad problem vi hade med det. Vi fick dem nästan gratis. Jag var stenhård mot byggaren. Ja, Benke, så gör man affärer. Ja, du. Så gör man. Ja, men det tycker jag. Vad skoj att ni kunde komma hit. Ja, jag undrar, har ni hört den här, som jag tycker själv, roliga historien om en tomte? Finns det inget annat att dricka? Den här, va? Vad vill du ha då? Mjölk då? Men kol eller något.
Ja, men det är väl inget. Det är ju bara rena... Ja, men kol är väl inget. Åh, Lill! Nej, lilla. Nästa. Port en trasa. En trasa, ja, just det. En trasa. Oj, och på stolen här, men det gjorde väl ingenting. Ja, men det är ju riktigt roligt att träffas så här kring julen. Vi kanske skulle sjunga en julsång. Bänke, har du något kaffe på gång? Du vet, jag måste få in min balja nu. Direkt på maten. Staffan, kaffe vill du? Hörru du Bengt, du får fixa kaffet själv. Jag har faktiskt annat att göra. Jag har inte fått i mig en bit mat än. Ja, men jag då, vad har jag fått i mig? Jag har lyckats med servetten bröd från som jag tittar på den här tallriken. Ja, du får fixa kaffet. Ja, ät snälla ni. Ta skinka och revetbjäll och grejer. Ja, då har vi kaffet. Jag måste ju hålla på huset papper. Ja, det är en pigg flicka. Hon är... Ja, hon är så... Ja, hon är så söt. Just det. Servera lite kaffe. Oj. Ja. Tack. Ja, oj. Oj, vad mycket. Jag fick då. Ska vara lite. Ja. Nu kanske man... Ja, där satt den. Lite kaffe. Det var ganska gott, men det var lite för lite. För lite, ja, men du kan ju... Ja, ja. Har ni hört förresten? Vi har fått in Lillan på dagis. Nej. Ja, med lite tur och kontakter så klarar man allt. Vad roligt. Ja, just. Det är jättenyttigt. Ja, häromdagen, före jul här, så berättade dagisfröken att... Tore. Ja, men det här måste jag ju berätta för pojkarna. Ja. Jag berättade dagisfröken att... De försöker lära barnen att tacka för maten sen de har ätit, va? Det är riktigt bra. Ja, till slut så var det bara Lillan som inte sa något. Och då frågade dagisfröken, men vad brukar din pappa säga hemma när han har ätit? Ja, ja det visste inte hon inte. Ja, så fröken, men lyssna på det ikväll nu då. Ja. Och så dagen efter så tacka alla barnen för maten, utom Lillan. Mm. Och då frågade fröken, men vad sa pappa igår då när han hade ätit? Ja, visst jag, sa hon. Ja! Om man skulle ta och gå och skita nu då? Ja, det fick vi dagis. Barnen. Men Lillan, nu fick ju Staffans pojken inget kaffe. Vad är klockan? Oj då, nu är det ju Lillas favoritprogram på tv. Jag säger, är det sant och sånt? Det var inte det, det har vi aldrig hört talas om. Det är Scooby-Doo såklart. Åh, ska du inte ha lite socker till det där då? Bengt, jag måste gå och byta. Du, Bengt, ska du höra en rolig historia? Nej, men du kanske vill höra en trevlig julsång. Ja, kom. Oj. Var inte det där roligt? Ja, men du Bengt, det här påminner om en rolig teckning jag sett. Men maten här, det svenska smörgåsbordet heter den. Då ser man en massa mat utlagt så här stora höga på ett smörgåsbord. Mm. Nästa teckning, då kommer det alldeles fullt med gäster fram så här. Vum, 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 tar. Så man ser inte bordet va? Och så nästa bild, det enda man ser då, det är en hand mitt på bordet med en gaffel i så här. Ja, då drar vi vidare då. Hörrni, det var roligt att se, så jag tycker det måste vi göra fler gånger. Ska det gå redan? Ja, det måste vi göra. Ja. Ja. Hela dagen fulltecknar förstås. Jajamensan, det måste vi göra. Ja. Vi kanske kan träffas då. Ja, men då går det ändå. Ja, det måste vi se. Tidigast. Har ni inga julklappar till barnen? Ja, det har vi faktiskt inte tänkt. Ja, men varför skulle vi ha det? Ja, glöm det. Ja, vi kan väl ta något som ligger framme här. Det här. Det här blir bra till Lillan, det tycker jag. Ja, det där är förstås hans som han... Ja, då ska vi bara ha något till grabben också. Vad ska vi hitta på? Men det jag har att ta den här skivan till Thomas. Ja, men Thomasson! Bra! Jättebussigt, grabbar! Tack ska ni ha! Kul att ses! Det var min nyaste Van Halen, det här. Nu får den här. Var det nödvändigt att ge bort min nyaste skiva? Det gjorde jag, ja. På väg redan då? Ja, det var ju roligt att ni kom, men det är roligare att de går. Ska du tacka farbror Bengt och farbror Staffan för det fina planet? Ja, det var ingenting att tacka för. Så, är inte gullig? Ja, hemskt. Väldigt gullig unge. Hemskt gullig. Ja. Och god fortsättning på er pojkar. Ja, tack detsamma. Tack. Vilka dina i köket. Titta, vänta Staffan. Nej, Thomas. Vänta, där nere. Ja, tjena på dig Staffan-pågen. Ja. Och du, Bengt. Stå på dig. Tack ska du ha. Stå på dig, ja. God fortsättning! Vi ses om ett år. Minst! Du,
skönt. Nu gör vi det kul, va? Det ser nog spännande. Ja. Cowboys. Cowboys. Med lasso och shaker och mohikaner. Gno, gno, gno. Ja, det är otroligt det var att få gno, gno, gno. Gno, gno, gno. Men det är ganska kul det. Och gno, gno, gno. Visst är det tråkigt att diska, Staffan? Vad vet du om det? Det är jag som diskar igen. Ja, visst är det tråkigt att diska? Ja, speciellt när man får göra det igen. Ja, men det är det jag säger. Hur är det där då? Torka, tycker du? Det är kuligt. Ja. Ah, kuligt är det inte, men idag är det ganska skojigt. Ja. När man det är vet kul, att man, kul att få prova det någon när man vet, ja, när man vet att det är ett helt år innan de kommer igen. Ja, och då har du rätt. Det är lättare att diska idag, hörru du. Ja. Du, de äter så rent från tallriken så att du ser vissa mönster har varit bort. Ja. Vad är blommor på den här förut? Ja, det är otroligt. Ja. Och de bräckte i sig. Oj. Du Bengt, när jag står här och diskar, det händer ibland vet att det kommer en liten idé farande så diskar i mitt öra. Viskar i mitt öra menar du? Vad ska viska i ditt öra? Nej men alltså, du sa fel, du sa diska i mitt öra, viska i mitt öra. Ja, ja. Ja, då får jag såna här idéer vet att man kan göra det kul när man ändå håller på att diska va? Ja. Och då har jag kommit på någonting som jag kan roa med. Vill du se förresten? Nu roar du, Staffan. Nu är vi värda en liten paus, Bengt, du, va? Tycker du det? Ja, det tycker jag. Ja, då gör jag det. Ja. Du, om du tar fram... Det ska bli skönt. I andra eller tredje lådan där så har jag nå... Så när jag är färdig dessutom. Har du något kul där? Ja, jag har något där. Tredje lådan. Men just det. Titta, Staffan. Ta med dig diskmedlet. Men vad kuligt. Bengt? Är det sånt här du brukar roa dig med när du diskar? Ja, inte jämnt, men jag har det som en liten grej vid sidan om. Ta med dig diskmedlet. På segerbåtar. Nu ska vi se. Här har den och så har jag här. Ska jag ta diskmedlet också? Ah, jag tar diskmedlet. Gå och sätt. Vad behöver vi diskmedlet för då? Här ska vi se. Så, nu ska vi se. Och så flytta på grejerna så ska jag göra ordning vatten här. Men vad du jäktar, Staffan? Ska vi inte koppla av en stund? Ta väl den båt du, Bengt. Va? Välj en båt ska vi se. Ja, lugna dig. Måste sätta ner grejerna först då. Oj. Nu ska vi koppla av, Staffan, och håll. Det här ser kuligt ut. Nu ska jag se. Och så ska du söra som jag sagt. Akta duken ner. Så. Så okay. Ja. Då väljer du båt. Ska vi tävla här? Ja. Ska vi se då väljer jag en röd. Ja, det finns ju för det mesta bara röda förstås. Ja, en grön. Jag tar en grön. Nu ska vi tävla ifrån att få båten från den kanten och till den kanten. Ska jag bara ha ordning lite drivmedel? Ja, men du, drivmedel. Nu sa du fel igen. Det är diskmedel, eller? Nej, det är drivmedel nu. Där borta var diskmedel. Som drivmedel. Ja, just det. Ja, det var ju skojigt. Det var hemskt skojigt. Nu ska jag se. Ja, men det är viktigt att jag har fingrar i. Ja, då blåser jag så får du använda ditt diskmedel. Bengt, nu, jag doppar lite igen. Så. Okej, klara. Du blåser och jag kör det här. Färdiga. Gå. Blås. Titta. Vem vann, Staffan? Ja, det var... Ja, kom och blås, Kosse. Ja, du ser, min for i alla fall bra utan att jag behövde blåsa någonting. För det for en bit. Jag måste byta vatten. Ska vi se igen. Och byta båt. Välj en... Ska du se hur det ser? Välj en annan båt, Bengt. Ja. En annan röd. Jag har två näsor som jag alltid bär. Den ena röd, den andra är också röd. Mycket röda båtar. Det som är viktigt med den här grejen, Bengt. Ja. För att det ska lyckas mitt, det är att den här baljan är absolut ren, va? Kan förklara varför, ska jag få se. Ja. Nu ska jag se. Och att fingrarna är rena, va? Det får inte vara något diskmedel kvar än, för det funkar inte. Nu ska jag se. Jag tycker jäkta så här, Staffan. Nu blåser vi båda. Det är för att du inte ska tappa intresset. Ja. Nej, vi provar det här med drivmedel, ja, diskmedel båda två. Det är väl nog... Jag tar den här lite mörkare röda. Jag tar den här. Så doppar vi lite grann längst bak och så sätter vi ner samtidigt. Ja. Så ska vi se. Doppa. Doppa. Så. Så. Och så. Ja. Håll. Vänta. Ja. Klara. Färdiga. Gå. Ser du? Va? Det... Fick få... Nummer ett. De får en sån där fart utav diskmedlet. I solingklassen. Ja. Men... Du? Ja. Vet vad det beror på? Ser du? Nu blir det som ränder här på ytan. Ja, det händer väl något med vattnet förstås. Just det. Den här ytspänningen som ligger på vattnet. Ja. Den löses upp av diskmedlet och det gör att den far ut åt kanterna och då... Det här var kul, Staffan. Nu simma. Nu får han igen, men ja.
spelar ingen roll. Vi har nya båtar. Ja, ja men måste ha nytt vatten varje gång, Bengt. Jaha. Det går inte att köra samma vatten. Ja, men du, det här var kul. Ja. Det här ska jag prova någon gång när jag diskar. När du diskar? Ja. När är du diskar? Ja, jag tänkte det. Du, Bengt. Ja. Här har vi någonting som ska kunna passa dig, du. Vadå? Och BP på Teg söker äldre dam för deltidstjänst. Äldre dam? Jag kan väl inte söka en plats för äldre dam? Nej, men äldre. Ja, men det här då. Barnvakt önskas för två... Nej, inte barnvakt. Inte barnvakt. Nej. Men här du, det här är något för oss som gillar att vara ute, Bengt. Mm. Sågen i Sävar söker vana sågverksarbetare som kapare. Va? Ja, men Staffan. Sågverks. Goodbye alla utlandsresor. Varför det? Nu får vi ihop pengar så vi kan resa. Ja, men tänk dig i passet då. Yrke, kapare. Ja. Polisen kommer att få spader Meinhof. Ja, lustigt. Det går väl att förklara för dem att det är ett yrke. Ja, men vi måste hitta något bättre. Kassachef, är vi nog kassa till det? Ja. Va? Ja, det är vi säkert. Men det är väl bara en. Ja. Här har jag en du. Städpersonal. Ett par sökes till travrestaurangen. Ja. Ja, det var inte så många timmar i veckan. Den där travrestaurangen, tror du den ägs av hingströrelsen? Nej, men du, vi måste söka det här. Jag tycker det finns... Nej, men det här går inte, Bengt. Ja, det är klart vi kunde gå på bingo i Flärken. Ja, men det är väl inget, få in det till. Det är väl inget yrke, det är väl ingenting att bygga på. Nej, brädgårdsförman då? Nej, då måste man ha en. Nej, alltså vi måste men brädgårdsförman, vi är ju som två bröder, så att säga. Ja. Nej, du Bengt, vi måste skärpa oss. Det här går inte, vi får gå på förmedlingen imorgon. Imorgon är det vardag, så går vi på förmedlingen. Okay. Då gör vi det. Och söker jobb. Du förstår, en man med en erfarenhet av arbetslivet som jag är ju inga problem för. Utan de tar ju mig direkt och så får de ta dig på köpet. Så jag är hemskt ledsen att behöva föra tillbaka dig till verkligheten, Bengt. Men om man läser en tidning så det man ser är här att äldre män de får sluta. Det är de som får sluta jämt, va? De yngre får vara kvar och det är sådana som söks. Ja. Sådana som jag, va? Om jag tittar här nu på arbetsmarknaden står ingenstans äldre man med rutin. Och erfarenhet söker. Står ingenstans. Hallå, men det står till exempel här. Hallå. Så fantastisk ung är inte du heller, Staffan. Så att du behöver sitta där och säga ung och gammal. Utan det är frågan om att ta ett yrke och kunna någonting. Ja, men det viktigaste... Lära sig någonting och klara av en sak. Ja, men det viktigaste för oss, Bengt. Det är att vi tar något som vi vet att vi klarar av. Så vi inte gör bort oss. Det inte blir fel. Jag säger det. Ja, men alltså. Säg ett enda yrke som inte vi har klarat av. Ja, det är ganska lätt, Bengt. Ta till exempel... Nämn ett. Ja, när vi var flyttkarlar. Okej, nämn ett annat då. Okej. Kom igen. Kom igen då. Kom igen upp. Jag kom då. Ja då, det går bra. Ja, kom nu, det går bra. Kom nu. Ja, mer då. Så ja. Ja, det är bra. Ja. Perfekt. Ja, då kommer jag här då. Kom. Ja, det är. Så ja. Prick, Staffan. Precis vad jag kört själv. Kom så går vi. Hopp. Där är trean. Det var fixat då, men... Vad sa ni?
Det är jämn den spegel. Jaha, är det ni som ska hämta den? Jajamän. Ja, kom den här vägen då. Okej, ja, jag tycker jag väl. Men ta av er skorna. Skorna har just det, de just. Är redan golvet. Ja, just det. Den här vägen. Ja, den där vägen, ja. Ja, det är den här spegeln det gäller. Ja. Och nu vill jag att ni ska frakta den här till Auktionsverket. Det ska vara bra. Ja, men jag är mycket mån om att det ska gå bra. För den har gått i arv i generationer. Och den är oersättlig, så ni måste vara försiktiga med den. Och gammal då? Ja, den är gammal. Och det har varit en familjeklenod, men jag kan ju tyvärr inte ha den här. Mycket fina grejer. Men kan ni? Men den är Oda, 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 det är Dorre Fors. Äkta, hör du, äkta, hör du, Fors. Nej, ingen far, vi fixar spelet. Svenke, du tar det, jag tar det här. Så här gör vi dagligen. Men hörni, kan ni det? Ni måste vara försiktiga. Olof, ta det försiktigt. Ta det försiktigt. Då suger vi alla. Ja. Oda, akta, akta, akta. Vi har slagit sönder många grejer våra dagar. Skämta inte, Oda. O, akta. Men lugn i dina. Akta, akta. Vilket folk är. Du måste bryta dig dit, jag tycker. Ja, det bryter inte längre. Det måste kanske gå till kommunen. Ja, jag tar det. Jag tog lite. Men vad är all sin dag vill det här säga? Ja, det... Ut härifrån! Ja, men det är så att... vi här och vänder spegeln. Vi här och vänder spegeln. Den här lägenheten är ingen spegelvänd, så att vi... Hör du, ut härifrån! Jag ringer efter polis. Ut ur mitt hus! Ja, fortare än kvickt. Så det här är ditt hus då, förstås? Ja. Nej, men lägenheten är min! Ja, kom ihåg det! Ja, just det. Ja, men det har vi sticket, Staffan. Ja, det har vi sticket. Okej, ja, vi går. Ingen fara. Annars är det bra. Ja, kinniga människor. Så. Så ja. Ja, okej. Vi pustar lite. Oj. Ja, vad en tjusig spegel, Staffan. Men tung. Ja. Och vilken flott kille du. Lite så, va? När man gör en flott entré i vår lilla kabaret. Vad var det för krasch? Vad håller ni på med? Kom tillbaka! Vad gör ni, människa? Kom tillbaka, det är min... Du, Bengt! Den där grejen, du. Ja. Den påminner mig ganska mycket om en annan grej som jag skulle göra med hjälp av en kompis. Ja. En släkting till honom, tror jag, hade en sån här stor skänk, vet du? Ja. En sån här byrå, va? Så vi skulle bära ner i källaren. Och den där var ju hemskt dyrbar också. Ska vara så försiktig. Och tung, vet du, den var hemskt. Ja. Alltså, ja visst, det fixar vi. Så var vi nästan ända nere. I trappen så här. Då slant den lite. Ner där på trapphyllan där. Hur gick det då? Ja, den gick ju sönder. Och vi sa det, men nu får du gå upp, sa jag åt den. För det är din släkting. Ja, han gick upp och var borta ett tag. Men det var tyst och lugnt där uppe. Och så kom han tillbaka och såg lite lugn ut. Så jag frågade... Vad sa du för någonting när du var där uppe? Ja.
Ja, jag sa som det var. Jag sa skänkens land, sa jag. Ja. Då fick jag en spänn. Va? Ja, ja. Jajamän, Benke. Nej, nu måste vi gå ut och få ges lite luft och klara nog i skallen, ska du se. Det var en bänk hela julhelgen, men nu är jag öppen, Staffan, öppen för alla förslag. Kom morgondag, kom rosorna, kvileja, kom Staffan. Nu förstår du, nu ska vi ut och söka jobb här. Ja, ja. Vi kommer nog gå långt, så vi ses startar i tid. Ja, just det. Vet du bara vad jag handskar någonstans? Ett ögonblick, Bengt. För först ska jag ha på dig det där. Det tycker jag. Det kan hända att jag blandar ihop det med någon, så kommer jag hem med någon annan. Äldre egentligen man. I personlig klädsel. Tjusigt. Ja. Men har du långkalsonger? Långkalsonger? Ja. Ska väl du bestämma vad jag ska ha på? Ja. Men ta på dem här i fickan med när du fyllde ordning. Gör det. Nej, så du inte fryser. Nej, Staffan. Du? Gör det. Jag går inte ut om denna dörr med de här på mig. Titta. Ja, här inne behöver du dem inte, Bengt. Så ska du ha dem, ska du ju ha med dem ut. Jag vill inte alls ha dem. Stoppa ner dem i lådan. Ja, men du ska ha dem under, Bengt. De ska vara under. Du ska ta dem utanpå, Bengt. Kom du, Staffan. Det är ingen roll hur de ser ut. Glöm de där kalsongerna. Jag har försökt att glömma dem ett helt år nu. Ja. Kom du. Okej. Okay. Men skyll dig själv då, Bengt. Och klaga inte om mig innan du börjar frysa. Nej, just det. Ha lycka. God afton och varmt välkomna till oss här på TV1 denna annandag jul, tisdagen den 26 december 1978. Jag heter Barbro Franke och jag vill passa på så här i början av vår bekantskap att önska en riktigt god fortsättning på julen. Det första programmet vi ska se tillsammans ikväll här, eller i eftermiddag ska vi snarare säga,